tomten som är så liten. Ja. Ja. Och hon är så snygg, där man säger. Ja, det är den med amuletten. Är du så trött? Ja. In och rocka loss nu. Men är det det sista på de här? Förhoppningsvis. Ja, jag såg att det började på kälken. Ja, gör du det?